pioniere. Kila hem nu farsan. Hejsan grabbar, är ni klara? Det där verkar ju verkligen inte något övertygande. Vad har ni gjort bakom solglasögonen hela natten, pojkar? Vi försöker igen. Hejsan grabbar, är ni klara? Jajamensan, fattasvara. Vill ni vårat land försvara? Kuttingen igen, kära bröder. Här gäller det att supa så att ögonen blöder. En för lilla pappa och så en för lilla mamma. För tänk om ryssen kommer hit och tar oss med detsamma. Bara han kan hänga oss på. Ja, då ska det säkert gå.